Ja, här på vingruppen i centrala Stockholm så arbetar den före detta höjdhoppsstjärnan Kajsa Bergqvist. Och jag ska alldeles strax gå in och prata med Kajsa och fråga henne varför just hennes vin är ett höjdarvin. Så häng med mig in! Alltså jag har jobbat i vinbranschen i fyra år och jag är utbildad sommelier. Och jag kände väl att nu är det dags. Det är många som har gjort det här innan och gett ut viner i egna, egna namn. Men det här är en gård som jag har jobbat med länge och den är 100% fairtrade vilket kändes jätteviktigt och gör fantastiska viner. Så att vi har hållit på och bländat och fixat och försökt få fram det absolut bästa vinet man kan tänka sig. Ja, här är resultatet nu. Men berätta lite, är den fruktig eller hur, hur smakar vinen? Det är fruktigt, det är generöst. Tanken är att det ska liksom kännas som en mycket frukt men samtidigt ska den vara liksom elegant också så den har ganska bra syra på slutet. Så att man ska kunna dricka den bara som den är. Eller om man vill använda den till mat så kan man använda ha den i ett ganska brett spann av smaker. Så att tanken är att det ska vara ett användbart vin. Men vad, tror, vad skiljer då ditt vin jämfört med andra kändisviner? Jag hoppas ju när man dricker det här att det ska kännas att det kommer från någon som är utbildad sommelier och har jobbat fyra år i vinbranschen. Och det är ju liksom mycket av min passion bakom och det här är en unik gård som jag brinner för väldigt mycket. Så jag hoppas ju att det ska kännas och jag hoppas ju att alla ska gilla det här när de får, får smaka det. För jag tycker att det är hur bra som helst. Varför är det så viktigt med Fairtrade för dig? Eh, ja, det är ett problem runt omkring i världen att de som arbetar på gården har inte tillräckligt bra arbetsförhållanden. Och det handlar inte bara om arbetstider och semester, vilket också är jätteviktigt, men också hur familjerna bor på gårdarna, att eh, barnen kan gå i skola och att det finns möjligheter. Så att alla de här aspekterna måste vägas in. Så att, eh, för mig så kändes det väldigt, väldigt viktigt att när jag lanserade det här i mitt eget namn då vill jag verkligen att det skulle vara fairtrade också. Men hur kommer det sig då att du som är för detta elitidrottare valde att utbilda dig till idéer? jag kan säga så att mat framförallt men också vin var mina absolut främsta hobbys. Jag drack inte vin varje dag och det var inte några stora mängder. Men samtidigt i måtta så funkar det att liksom lära sig om vin och fick lära sig att spotta också. Särskilt när man åkte runt på mycket provningar och sånt där. För vi var ofta på träningsläger i vinodlande områden. Och då, då åkte man ju runt mellan gårdarna och då gick det ju inte att man höll på och drack utan då fick man lära sig spotta också. Eh, så det handlar inte bara det är liksom kulturen och allt fantastiskt och maten och allting runt omkring också. Eh, än att bara dricka vin om man säger så. Så att, eh, jag blev väldigt fängslad av det och det hängt kvar genom åren. Men du har du aldrig känt eh, att det har varit någon krock? Att du har mött fördomar? Att folk tycker att det är konstigt att du från elitidrottare drottare gått över till vin alkoholbranschen? Eh, alltså jag har ju fått några kommentarer. men Ofta är det mer så skämtsamt. så har du gått från vinnare till vinare. Så där, hö, hö, hö. Men, eh, förvånansvärt lite. Jag hade nog trott att det var fler som skulle tycka och tänka om det än vad det faktiskt har varit. Vad finns det för fördomar inom idrottsvärlden när det kommer till alkohol? Um, det finns väl, jag menar, nu ska inte jag, det här är inte något propagerande för alkohol utan det här var ett intresse jag hade för vin och kulturen kring vin. Så att det var ju snarare, snarare det. Men visst, det finns en bild av lite drottare som jag tror Kanske Gunde Svan myntade lite grann sen han pratade om sin kropp lite i tredje person och åt enorma mängder havregrynsgröt och sånt där. Men alla idrotter är ju olika. Och jag, det var ju inte så att jag som sagt bäljade i mig massa vin för att kunna hoppa högre. Men att kunna ibland ta ett glas vin och slappna av och ha det intresset. Det var någonting som var väldigt viktigt för mig att ha vid sidan om idrotten. Så det går, det går att kombinera att ta ett ibland och fortfarande vara en av de bästa i världen inom en idrott? Ja, för mig gjorde det ju det i alla fall. <laughs> och idag så är du, du har andra projekt också. Du är expertkommentator på SVT och även Unicef-ambassadör. Kan du berätta lite om hur du får ihop alla de här projekten? Ja, alltså jag... Är jag är nog sån som person jag har insett. Ibland så kan jag riva mitt hår och tycka att liksom jag har alldeles, alldeles för mycket att göra. Men eh, alltså jag tycker det är kul att ha mycket olika saker på, på gång. Vinet är ju min huvudsyssla men sen eh, jobbar jag lite för SVT, för Unicef, jag är ute och föreläser ibland också. Så att, eh, ja, det blir mycket olika intryck och ibland kan man bli lite trött men framförallt tycker jag att jag liksom hela tiden får känna mig utmanad och stimulerad av att ha så mycket olika grejer på gång. Uh, det finns vissa som tycker att det finns en likhet mellan dig och André Pops. De tycker att ni ser ut som syskon. <laughs> Vad har du att säga om det? Ja, det var jättekul. Det var, jag kommer inte ihåg vilket mästerskap det var. Jag tror det Day Good var någon som tog en bild där vi hade precis samma frisyr och precis samma kläder. Och, uh, jag tror vi startade det där själva med att lägga ut det på SVTs interna hemsida. Så att, <kör> ja, det var faktiskt bara var kul. Jag har inget vem är det som har inspirerat vem? Jag vet faktiskt inte. Jag vill ju gärna tro att det är Andreas som inspirerade av mig förstås. <gör>